Välkommen till Morningstar. Du, har du tänkt på en sak? Ibland vill man vara som alla andra. Man vill ha likadana grejer, likadana kläder. Och jag sitter här med Hanna på stranden. Tjena Hanna. Hej. Har du det bra? Ja. Du, kolla här. Jag ser att du har ju såna här gympadojor, eller Converse. Mm. Gillar du dem? Ja, det gör jag. Är de snygga? Ja. Är de bra, tycker du? Mm. Ja, bra. För vet ni vad? Jag har också skaffat Converse. Kolla här, får du se. Jag har dem på mig idag. Här är de. De är svarta. Mina Hanna hade vita. Ja, svarta. Så då tänkte jag, om jag nu har sådana här Converse som är så illa modernt och som alla har, då blir jag lika tuff och bra som alla andra. Är det så? Jag ska fråga Hanna. Hanna, tycker du att jag blev bättre när jag fick Converse, eller var jag bra innan också? Jag tycker du var bra innan också. Tycker du att jag blev snyggare med Converse, eller var det lika bra innan? Conversen är snygga, men det var lika bra innan. Okej. Okay. Så det har inte blivit en skillnad, kan man säga då? Nej, det tycker jag inte. Så kan det vara. Ibland tror man att bara man har rätt sko eller rätt jacka eller lyssnar på rätt musik, då blir man godkänd och då är det bra. Men vet du? Gud, han älskar dig precis som du är. Han bryr sig inte om vad du har för kläder eller vad du har för skor eller vilken musik eller så som du gillar. Han ser på insidan. Det är det som räknas. Och du ska veta en sak, att Gud, han älskar inte dig för att du gör en massa bra saker. Nej, jag tycker att det är bra såklart. Men han älskar dig bara därför att du är hans älskade barn. Så är det. Det är rätt så skönt att veta det, att man behöver inte göra en massa saker för att Gud ska tycka bättre om oss. Han älskar dig precis som du är. Det är bra. Vi sitter på stranden här, det är en sån fantastisk dag. Det har jag sagt på flera morgonstvarar nu, tror jag. Men ska jag se, Hanna står där borta. Här är en Hanna, har vi här. Vi har två Hanna, vet du. Där är en. Ska zooma in den andra Hanna. Hon står bara där, har det jätteskönt i vattnet där. Men ser du att det är alldeles disigt? Man ser knappt någonting. Mer än alla snäckorna här. På nära håll syns det bara. Men du. Nu ska jag titta dig in i ögonen. Hej. Ha en bra dag. Vi ses imorgon. Hej då.